Hej allihopa! När jag för ett antal år sedan skulle utbilda mig till sjuksköterska så fick jag höra via några bekanta att det var några andra bekanta som hade lite åsikter om det. De tyckte att det var lite slöseri på mitt intellekt att vara sjuksköterska. Och jag vet inte riktigt hur de tänkte då, för att jag vet få yrken där jag skulle ställas inför lika många väldigt komplicerade intellektuella problem som jag gör i mitt dagliga arbete som sjuksköterska. Många av de problemen är absolut kopplade till välfärden och hur det fungerar för den. Jag menar, vi trollar ju dagligen med knäna för att få avdelningen att gå ihop, för att få vård till patienterna. Vi trollar minst lika mycket för att få våra privatekonomi att gå ihop när vi har valt det här yrket. Och vi trollar samtidigt med att försöka förstå ett universitetsämne. Jag vet inte riktigt. Okej, lite närmare. Vi övar också på att försöka förstå en form av logik som jag brukar kalla för landstingslogik. Och det är en speciell form av logik som ingen som inte har blivit utbildad i den riktigt förstår. Och den finns inte med på sjuksköterskeprogrammet. Jag tror inte undersköterskorna och läkarna heller har fått läsa den. Men om man är chef, då har man gått den kursen och då förstår man. Vi andra, vi står och tittar på och försöker att förstå. Vi kan ju ta lite exempel på det här med landstingslogik. Men jag tänkte börja med att säga att alla har vi våra guilty pleasures. Ibland tittar jag på Lyxfällan. Jag vet inte om ni har sett det, men det är ganska underhållande faktiskt. Och som programmets titel säger så är det ju inte direkt att det är brist på pengar som är problemet för de som deltar, utan det är kanske vad man lägger pengarna på. Om man först köper inredning, surfbrädor och designerkläder så kan det plötsligt bli lite tomt när man ska betala räkningarna. Och då kan man få hjälp av Lyxfällan. Och jag vet inte, men det programmet brukar ibland få mig att tänka på lite välfärdssamhället och ja, speciellt kanske landstinget och hur det fungerar där. Att om man skaffar lite skrytbyggen, om man lägger på dyra kurser, man hyr in dyra konsultföretag, ja, då kanske det inte är så mycket pengar kvar när lönerna ska betalas ut, när patienternas behandlingar ska bekostas, och då måste man ju försöka dra in på någonting. Och då är det ju bra om man kan minska de där fasta kostnaderna tydligen. Det blir ju inte så effektivt, men ja, det ska vi se. Det handlar ju mycket om det här med kortsiktigt och långsiktigt. Och jag tänkte ta lite exempel på landstingslogik så får vi se om ni kan förstå de här frågorna. Vi kan börja med en fråga som jag har lärt mig svaret på de senaste åren. Och det är frågan, om du har 11 vårdplatser som du är sjuksköterska för och du har 13 patienter inskrivna och ytterligare 2 på daglig verksamhet på avdelningen. Hur många patienter vårdar du och hur många förvarar du? Ja, svaret blir tyvärr att du förvarar alla och vårdar ingen, för det hinner du inte. Så det blir en ganska dyr form av personförvaring. Jag har lite mer svårlösliga exempel på det här med landstingslogik också. Det är till exempel det här, jag tror ingen har missat det här med barnmorskorna. Vi har alltså 36 stycken kompetenta, erfarna barnmorskor som ville ha lite bättre arbetsmiljö, lite mer personaltäthet och lite bättre löner. Men det verkade ju lite orimligt, så att man lät dem gå. De sa, vi säger upp oss om vi inte får det. Och landstinget sa, ja. Och efter en lång tid så fick de ju då en viss löneökning. 10 stycken valde att stanna kvar. 26 stycken gick fortfarande. Någonting som är lite lustigt är att de som aldrig hotade med att gå, de fick inte del av löneökningen. Och då frågar vi oss så här. Lösningen på det här problemet blev ju att vi får skicka födande kvinnor i verkar, kvinnor vars vatten har gått, till andra landsting som inte ens har lovat kanske att ta emot dem. Och det är en ganska dyr historia. Jag vet inte hur insatta det är, men det kostar att köpa vård av andra landsting. Det är snåldyrt. Och då är frågan, jag vet inte om ni kan svaret, hur mycket har landstinget tjänat på att inte höja barnmorskornas löner och arbetsvillkor och istället ta och skicka folk till andra landsting? Hur mycket har det kostat? Och dessutom att nyanställa då. Att nyanställa en sjuksköterska kostar i runda tal 200 000. Med all erfarenhet man förlorar, alla obligatoriska utbildningar, all brevutgång. Hur mycket har vi vunnit på de här 26 nya inskolningarna vi kommer att göra? Ingenting! Ingenting? Men då går det ju... Aha. Ja, men du har uppenbarligen inte gått kursen heller. Det måste ju finnas en vinst i det här, eller hur? Annars skulle man inte göra det.
Och sen har vi det där med lönelogik igen då, om vi nu pratar om bara löner. För att det behövs ju lite löner för att folk ska vilja jobba tydligen. Och nyligen så har ju ingångslönerna höjts och vi säger tack 25 000-broret för det. Och jag tycker det är fantastiskt att lönerna har höjts. Men det har också skapat lite frågor i vården. Speciellt när jag till exempel har jobbat i 3 år. Jag har 100 kronor mindre än min kollega som började i januari. Vet ni vad min löneökning blir per år då? Minus 33 kronor. Det är fantastiskt. Och en annan sak som man kan göra när man har lite svårt att få personal, och nu kommer vi in på det här med Lyxfällan igen, det är ju att man kan hyra in ett dyrt konsultföretag som berättar för landstinget hur ska vi bli en mer attraktiv arbetsgivare. Och jag har ju inte fått någon exakt siffra, men ledningen menar att det handlar om några miljoner man kommer lägga på det här. Mitt eget förslag var att man kunde ju gå och fråga personalen, men det var tydligen inte lika effektivt. Ett annat förslag hade ju kunnat vara att göra det bättre för de som faktiskt fortfarande finns kvar. Det finns ingen som vill söka tjänsterna just nu nästan. Ska vi försöka värna om de som är kvar? Nej, men ett konsultföretag, det kan vi ta in. Och vad får det här för konsekvenser för vården, undrar ni då? Jag ska strax avsluta, så ska ni få lite underhållning tror jag. Men jag tänkte ta ett exempel som är ganska vanligt förekommande, och det handlar om Janne, kan vi kalla honom. Janne som är inne på en psykiatrisk vårdavdelning, har mycket ångest, har mycket depression. Och det är oroligt på avdelningen inför helgen. Och personalen säger till ledningen, vi behöver ta in en till i helgen, det kommer att bli lite oroligt. Nej, men jag tror ni klarar det. Ni får liksom, ni får prioritera, ni får liksom försöka. Okej. Och mycket riktigt så blir det en orolig helg på avdelningen. Och personalen, de springer mellan patienterna, gör extra tillsyner, pratar så mycket de kan med alla. Men Janne, han tycker inte, han får nej hela tiden när han behöver ha sällskap, när han tycker att ångesten tränger på för mycket. Så när personalen inte ser så ploppar han i sig alldeles för mycket smärtstillande för att lindra sin ångest. Det hela slutar ju då med ett dygn på SIVA. En ungefärlig kostnad minst 20 000. Att ta in en extra skötare per pass hade kostat kanske 1 500 kronor per arbetspass. Vad vann vi på det? Och vad vann Janne på det? Och frågan är, vad väljer vi, vad sätter vi högst? Humankapital eller ekonomi? Vi måste välja, för det är våra pengar det handlar om. Det är folkets pengar som ska gå till folket. Det ska inte prioriteras till någonting annat. Vi blir inte friskare av att ha skrytbyggen. Vi blir inte friskare av dyra kurser. Vi blir friskare av att det finns folk som vill stå där och kämpa dag ut och dag in med att hjälpa till med det. Och vi blir friskare av att våra pengar, folkets pengar, används till folket. Inte till vinster till någon som sitter där uppe och bestämmer. Inte till någon prestige. Utan pengarna måste gå till det de är avsedda för, till välfärden. Tack så mycket.